Skogen växer och det går fort. Det som nyss var ett naket hygge, planterat en vårdag när solens strålar tinat upp den frusna jorden, är redan en ungskog. Flera meter hög står den där. Och plötsligt går det inte att vänta längre. Något måste göras. Ljus och näring måste fördelas på färre stammar så att de växer bättre och snabbare. Du måste röja. Röj när beståndet ligger mellan 2,5 och 5 meter. Då börjar beståndet sluta sig, träden har fått det sämre och du vill fördela ljus och näring på färre stammar så att de växer bättre och snabbare. Ofta finns flera bestånd eller delar av bestånd som behöver röjas på din mark. Men vilket ska du röja först? Tallbestånd som skuggas och hämmas av löv röjs först. Tall- och lövbestånd röjs före granbestånd som klarar sig längre utan röjning. Täta bestånd röjs före glesa. Bestånd som är 2-3 meter höga röjs före bestånd över 6 meter. Hur? Ja, det beror på hur beståndet ser ut och hur du vill att det ska utvecklas. Vi ska titta på några exempel och som hjälp har vi Anders, proffsröjare. Innan Anders börjar röja så planerar han förstås arbetet. Så här har jag tänkt mig den här röjningen här, att jag går ifrån vägen och går tillbaka ut i beståndet var gång. Och när man kommer tillbaka där så har man bensindunken allt efterhand här. När jag kommer ungefär hit här så får jag gå och hämta dunken och ställa den där. Så när jag kommer upp hit igen så går jag och hämtar den tillbaka dit. Och så följs det hela tiden åt. När du röjer är det enklast att göra det i ett stråk som är 2-4 meter brett. Håll en jämn stråkbredd. Det blir då lättare att lämna kvar rätt antal stammar. Om du till exempel röjer ett 4 meter brett stråk kan du lämna kvar ett träd för varje meter du röjer. Då får du cirka 2 meter mellan träden, vilket ger cirka 2500 stammar per hektar. Det är lagom i de flesta fall. En stor fördel med att arbeta i stråk är att du skapar fällningsutrymme och slipper på det viset gå och snubbla bland fällda stammar. Ja, det där såg ju enkelt ut. Men vad är det Anders gör egentligen? Låt oss titta lite närmare på hans arbetsteknik.